Vi ska titta på en egenhet med Blender som gör att man ibland får helt i nerverna och kanske struntar i det. Och det gäller uppdelning av arbetsytor. Nu har vi ett objekt, men vi kanske ibland vill se på det från olika synvinklar, från olika vyer. Och då kan vi dela upp den här rutan genom att ta tag i den här triangeln här. Och vi kan se på den snett därifrån, och så tar vi en närbild från den här. Då vi ska återgå för att få en hel, så då då gör man flera istället, och det här kan i värsta fall göra att man det inte tar slut. Då behöver man alltid sätta ihop två och två som är lika stora. Så jag börjar med att sätta de här som är likadana, och jag trycker, håller ner och drar så att en pil kommer att synas. Och nu är de här två lika stora och jag kan sammanfoga dem. Och de här är lika stora och jag kan sammanfoga dem. Och nu har jag två som är lika stora och jag kan sammanfoga dem. Så på det här viset kan jag göra mig av med de här rutorna. Det som finns här på arbetsytan är ännu Transform-menyn, och den kan jag dölja med knappen T. Med knappen N så får jag fram information om objektet som är valt. Så de här två, T och N, kan vara bra att lägga på minne, för det kan förbättra effektiviteten på skärmen.